Ja, det har blivit dags att summera grundserien 2020-2021 och till min hjälp har jag sportchef Henrik Evertsson. Välkommen! Tack! Henke, grundserien är slut. Ni avslutar som seriesegrare på 102 poäng. Summera grundserien. Ja, den är väldigt lång. Det var väl, vi vinner väl serien för att vi var jämna. Jag tycker inte vi har haft någon, i alla fall inte poängmässig, stor dipp. Utan vi har tagit poäng i ungefär samma utsträckning hela tiden. Sen har vi väl spelat både bra och dåligt sett på året. Men det vi framförallt har varit väldigt duktiga på att ta poäng även. Ganska kassa kvällar rent spelmässigt då. Man brukar säga att alla vinner när de är bra, men det är de som vinner när de är dåliga också som det går riktigt bra för. Och det är väl så vår säsong har varit. Och det går väl att jämföra med de andra åren vi har vunnit serien också. Att det innebär inte att vi har spelat kanon hela tiden och det gör det säkert inte för någon seriesegrare något år, skulle jag tro. Men nej, vi har varit stabila. Mm. När gick det upp för dig att vi kommer ta det här? Eller när fick du känslan? När vi slog Brynäs. Ja, det är ju korrekta svaret såklart. Men... jag var nog ganska säker på att vi skulle ta det med 5 omgångar kvar. Vi behövde vinna 2 matcher. Mm. För det har vi som sagt var gjort i princip alla 5 matchers perioder hela året. Så att det vore konstigt om vi hade missat det när det väl gällde som mest. Mm. Du, det här är ju din 17:e säsong i klubben. Ni har vunnit serien 3 gånger i SHL. Vad skulle du säga karaktäriserar det här året, det här laget, den här truppen? Ja, det är väl stabiliteten då. Mm. 14-15 vann vi inte serien, så det ska jag inte jämföra med. Men 16-17 vann vi serien och då var vi... vi hade en hysterisk form ja, någonstans från mitten på december och kanske fram till 1 mars eller något liknande. Där vi i princip vann allt. Jag tror vi hade något rekord där, va? 17 raka segrar. Ja, ja. Och i år har vi ju förlorat lite här och där, men vi har varit uppe på hästen och vunnit direkt igen och varit stabila på ett sätt som kanske mer liknar 17-18 då, där vi för sig både var bra och stabila. Det var ju ett väldigt extremt år, det kanske man inte gör om sådär. Men kommer tillbaka till ordet stabilitet igen. Mm. Sam sa tidigare i veckan att special teams är något som har varit lite av en nyckel i år och det har vi ju alltid haft som ett sorgebarn, rent kanske historiskt. Hur mycket kraft och energi har ni lagt på special teams i år kontra tidigare? Ja, i alla fall powerplay har alltid varit ett sorgebarn för oss. Och vi har väl aldrig varit sådär bäst i klassen i penalty kill heller. Men det var en av sakerna som vi våras, för förra året så var ju det någonting som kostade oss ganska mycket poäng. Så det var en av sakerna vi la väldigt mycket energi på under våren och sommaren. Och det kan man väl vara rätt så stolt över, måste jag säga. Jag vet inte exakt vad vi kliver av i ranking i powerplay och penalty kill, men vi är väl topp 3 i bägge, tror jag. Så helt klart så bidrar ju det till den stabiliteten för special teams. Är du ju beroende av varje kväll. Mm. Jag tänkte att vi skulle gå igenom lite del för del. Vi börjar med målvaktsspelet som vanligt. Viktor Fast, Erik Källgren, starkt målvaktspar. Mm. Kan du säga om dem? Nej, men det är väldigt starkt målvaktspar. Till en början såg det ut som att Erik skulle ta första spaden. En bit in på serien. Jag spelade väldigt, väldigt starkt och hade väl kanske ett litet övertag på Viktor. Sen bestämde sig Viktor Fast för att
så skulle det inte bli. Så höll han 3 raka nollor och sen har han väl aldrig tittat bakåt egentligen, utan slutat som seriens bästa målvakt och Honken Trophy och sådär. Så väldigt, väldigt starkt målvaktspar. Och det kommer ju givetvis mycket av den här stabiliteten ifrån. Sen så är ju allt det där är ju rundgående processer som gör att det är lättare att ha bra spel, bra special teams om du har bra målvakter. Det är lättare att ha bra målvakter om du har bra spel och bra special teams. Så att man hjälper ju varandra och får hjälp av varandra hela tiden. Det är svårt att säga vad som är hönan och ägget, men mest troligt så beror allting lite på allting. Mm, och så har du ju reggat Andreas Andersson också för spel. Känns tryggt och bra. Ja, det, erfarenhet är alltid bra i sådana situationer. Vi hoppar vidare till backbesättningen som också varit väldigt stabil säsongen igenom. Mm. Fick ju 2 tunga skador nästan första veckan på Melart och Koivisto. Var man kanske lite orolig. Och sen dröjde det inte så jättelänge så försvann Peter Andersson också som startade säsongen på ett fantastiskt sätt. Men vi har ändå hela tiden haft en väldigt, väldigt bra backsida. Så att den har ju hjälpt våra målvakter. Den har fått hjälp av våra målvakter. Så att, då är vi där igen. Hörnan är läget. Och så har vi Joel Persson som kommer tillbaka och gör sin poängbästa säsong i SHL. 36 poäng. Vad tycker du om hans individuella prestation? Nej, jag tycker att Joel framförallt så har han känts som en mognare spelare än vad han gjorde. Alltså 17-18 gick ju allt som på i ett rus, så man ska egentligen inte bedöma så mycket då. Men hans andra år så gjorde han förvisso mycket poäng, men han var också ganska upp och ner i spelet. Jag tycker han var väldigt mycket jämnare i år. Så det riktigt, riktigt bra ut. Kommer över till forwardsidan som innan transfer stängde kryddades av Andrew Kailoff. Vad säger du om det offensiva spelet och forwardsidan? Framförallt så har vi ju ett par grabbar som studsade tillbaka ordentligt efter ganska knackiga säsonger förra året. Jag tänker mest på Emil Pettersson och Rickard Jynge. Och det ska de ha all heder utav. Självklart så har de roller i laget där de ska ligga ungefär där de ligger nu. Så att, men det är alltid starkt att ta sig tillbaka från ett relativt misslyckande då, som förra säsongen ändå får ses som. Och jag vet att båda två slet hårt i sommar och mådde nog väldigt bra av en lång sommarträning tillsammans med ett lag efter att ha varit utomlands i några år och sådär. De har gjort det jättebra. Jack Drury kom in, var den spelaren som vi hoppades att han skulle vara, trodde att han skulle vara. Han till och med skadade sig lite grann och komma tillbaka och ändå bidra. Kailoff kom ju in och gav oss lite boost kan man säga. Där vi gick från bra till riktigt bra. Sen kom även Gåns in lite senare och har också bidragit med någonting som vi inte riktigt hade innan. Så ja, forwardsidan är väl kanske lite mindre stabil än vad back- och målvaktssidan är och har varit. Däremot så är ju högsta nivån väldigt, väldigt hög. Och det vill vara en utmaning här att gå in i slutspelet att se till att de ligger närmare högsta nivån än lägsta nivån såklart. Så har du också Viktor Stjernborg som har skrivit rookie-kontrakt som successivt fått chansen och verkligen tagit den. Spelade ju nästan alla träningsmatcherna. Vi hade rätt så mycket skador då. Och sen i takt med att några killar lämnade också så har han fått en bra roll och ett bra första seniorår tycker jag. Även om han inte är senior då. Och gör det jättebra. En jättemogen spelare. Så att, helt övertygad om att han kommer att se ganska många slutspelsminuter också. Mm. Lite tufft avbräck där med Ludvig Nilsson. Här i slutet på grundserien, kan vi vänta oss att se honom i slutspelet?
Han tränar nu i alla fall. Så vi får väl hoppas på det. Men det är väl som så ofta annars att man får testa det i skarpt läge först innan man vet. Mm. Grundserien som sagt över på lördag drar kvartsfinalserien i gång och ni spelar två matcher här hemma i Vida Arena först. Följt av en dags vila och sen två borta matcher. Vad säger du om det formatet på spel? Ja, kul. Nu har det inte kommit till för att det ska vara kul utan för att det är så året har blivit. Men jag tycker att det är roligt. Det är ett NHL-inspirerat format där man kör hemma och borta och både får slutspel, back-to-back och fyra matcher på fem dagar. Det kommer verkligen skilja ur vem som är bra och inte. För det är just att då är tillbaka där att alla är bra när de är bra. Mm. Men när du har spelat fyra, gör din fjärde match på fem dagar då är det inte så mycket medvind i ryggen och sådär, utan då är det mer spöregn och då behöver man klara av och leverera även i det föret. Mm. Kvartsfinalerna kommer ju att spelas med enbart åtta personer på läktaren. Såklart fruktansvärt tråkigt och annorlunda att gå in i ett slutspel utan en fullsatt Vida Arena här. Hur mycket har ni jobbat med det under säsongen? Att liksom försöka tänka bort det vanligtvisa livet och stämningen som brukar vara här i arenan? Nej, vi sa inför säsongen. Vi har utsett en hel fotbollssäsong i princip där man har spelat för tomma läktare och det var ingen chock att det skulle bli så, utan vi förstod ju att det skulle bli så. Mm. Så att vi sa i princip det, att det är de förutsättningarna vi har. Det är ju, vi kan gnälla över det eller göra det bästa av det. Jag tycker att alla har gjort det bästa av det. Tyvärr ska jag väl säga så har man vant sig att spela inför tomma läktare. Jag vet hur det var när omgång 52 förra året spelades för tomma läktare. Det var helt bizarrt nu. Tyvärr så tänker man inte på det viset. Sen är det ju också för att man inte har någonting att jämföra med. Skulle vi ha en fullsatt Vida Arena att jämföra med så är det no-brainer vilken man helst vill ha. Men nu har vi inte det att välja på. Så att det är bara att acceptera det och finna sig i det. Mm, ikväll så avgörs det vilka ni kommer ställas mot i kvartsfinalserien. Det står mellan Djurgården och Färjestad. Vilka ser du helst som motståndare? Jag har lärt mig att om man siktar på att vinna så kan man inte hålla på och hoppas på önskemotståndare, speciellt inte i kvart, för du måste klara av att slå alla lag. Så att det blir det de blir. Mm, vilka tror du det kommer bli då? Jag trodde inte Djurgården skulle vinna igår. Och det gjorde de ju med besked, så att mitt tips är väl inte speciellt bra egentligen. Ja, det är väldigt spännande inför kvällens match. Historiskt så när det smäller till så där som det gjorde igår, det blev 7-2, va? Så brukar ändå det andra laget staga upp sig lite och det brukar bli jämnt i alla fall. Mm. Skulle man gå på gårdagens resultat så ska Djurgården ta det enkelt då, men det tror jag inte att de gör. Det blir nog en jättebra match, men hoppas på många overtime-perioder om nu Djurgården ska vinna, så att vi får se. Mm. Parallellt så pågår ju också det negativa kvalet mellan Brynäs och HV71. Först och främst, hur skönt känns det att inte vara där nere? Ja, det känns ju väldigt skönt. Nu har ju inte vi den här säsongen behövt oroas för det överhuvudtaget. Men vi kommer ju ihåg förra året då vi slutade 10 och vi var väl inte kanske i närheten av något negativt kval då heller, men vi var lite för nära. Och jag känner mycket folk i både HV och Brynäs, så att jag har inte så där jättesvårt att sätta mig in i hur det känns. Sen är det så att nu när de spelar det så tror jag inte de tänker så mycket på det. Nu spelar de en matchserie och det är match var tredje dag blir det väl. Mm. Och man är inne i det. Så att just nu tror inte jag att de funderar så mycket på det. Men det är en otroligt intressant matchserie att se två så anrika lag i en playdown. Och väldigt surrealistisk. Ja, så är det ju. Man går ju på liksom namnen och
det känns ju som att det är inte så många år sedan det var en SM-final, 2017 va. Men det är som det är. Två lag ska spela och nu blir det de två. Så match ett. Jag tycker de gjorde, nu ser inte de det som att de är där för att syssla med underhållning såklart, men jag tyckte det var jävligt bra match och otroligt spännande, så att det är verkligen någonting att följa. Mm. Säsongen är ju långt ifrån slut, men grundserien är avslutad. Vad har varit grundseriens bästa respektive sämsta i dina ögon? Ja, sämsta är ju ganska enkelt. Det är ju att vi har spelat inför tomma arenor. Även om vi som sagt har vant oss så är det en rätt usel grej att vänja sig vid. Det bästa är väl att vi studsar tillbaka efter två ganska bleka år och levererar det vi vill leverera. Och att vi dessutom gör det efter att gjort en väldigt stor genomlysning av hela vår verksamhet egentligen under vår sommar. Då skulle jag väl ljuga om jag sa något annat, att det känns ganska bra att det faller väl ut också. En stor del av er verksamhet den här säsongen har också bestått av medicinska teamets arbete runt kring extrem noggrannhet och kontinuitet kring testning och avstånd och så vidare. Hur mycket tid har ni lagt ner på det här? Nästan mer tid än på någonting annat. Vi tog ju ett beslut en bit in i serien att vi skulle försöka vara bäst på det också. För vi trodde att det skulle ha sportslig påverkan. Nu fick vi en släng av det också. Och det trodde vi kanske inte att vi skulle kunna undvika. Men vi var nog av den åsikten att vi trodde att det skulle spela roll om man fick det på fel ställe i serien. Huruvida jag har gjort det eller inte, det vet vi inte såklart, för vi vet ju inte. Vi har inte alternativ att jämföra med. Men vi är nöjda med hur vår säsong blev, att vi kunde skjuta upp det så länge som möjligt. Och de som egentligen nästan har drabbats värst är väl de som har fått sådär 5-6 i taget. De har varit nedstängda flera gånger till och med. Och vi hade några enstaka vid några enstaka tillfällen och det kunde vi hantera. Vi behövde aldrig egentligen göra speciellt mycket kring det. Och sen så fick vi ett massivt utbrott där vi sopade med nästan alla. Det går heller inte att undvika. Det spelar ingen roll hur mycket du testar då när du upptäcker att det är mer eller mindre hela laget som har det. Då blir det stängt. Men hellre stänga en gång och ha det bakom sig än att hålla på. Pö om pö. Och peppa, ingen blev allvarligt sjuk. Nej. Mer än en vanlig, lite tyngre förkylning. Ja, precis. Det känns ganska skönt att ha det bakom sig, kanske? Ja, i den mån vi nu har det så är det väl så. Men vi tror ju det i alla fall. Mm. För i ett slutspel så innebär en nedstängning också per automatik VO, alltså walkover. Ja, det kan man väl i princip säga. Mm. Det finns väl lite parametrar hit och dit, men rätt eller fel? Ja, det spelar ingen roll om det är rätt eller fel. Det finns ingen annan väg. Det är så mycket som är beroende av vartannat, så att det hade ju blivit fullständig pannkaka annars. Så att det är fullt förståeligt att det är på det visst. Hur stor kommer noggrannheten vara i ett slutspel när det är så mycket som står på spel utöver det som redan är på spel? Nej, men vi fortsätter. Jag tror inte vi kan vara noggrannare än vad vi har varit tidigare. Och det fortsätter vi vara. Vi testar alla matchdagar och nu kommer vi inte ha några ledighetsperioder, så att det blir matchdagar och det är mer eller mindre varje dag. Och fiskar vi upp något fall här och där så isolerar vi vederbörande och går vidare. Mm. Arbetet kring förlängningar till kommande säsong, har du påbörjat? Hur gör du nu i ett slutspel? Sätter du på paus eller? Vi har alltid pausat det under slutspel. Vi har säkert förlorat någon gubbe här och där på det, men vi tycker att det är viktigare att vinna mästerskap än att prioritera det just nu. Mm. Och hur långt kan det gå i slutspelet? Ja, vi precis som alla andra kan gå hela vägen. Det kan alla som är med och det är givetvis det vi siktar på eftersom vi vann grundserien och vi tycker att vi har ett lag och ett läge som ska kunna gå, men vi vet också att det går inte att titta längre än till första matchen egentligen. Man lever, det är liksom ett krig i taget. Först är det kvartsfinal och då finns ingenting annat än kvartsfinal.
och så tar man sig vidare därifrån och ruskar om sig och vaknar till, så är det dags för semifinal. Och så är det precis likadant. Och blir det semifinal så är det bäst av 5 matcher. Ja, det är lite nytt. Mm. Så det, men, ja. Ytterligare lite krydda. Ja, det var också oundvikligt. Det kan jag väl tycka är lite synd. Jag tycker inte att det är fel, för att det, som sagt, för att få ihop det så var man tvungen att göra så. Men det är synd. 7 matcher behövs och 7 matcher är kul. Mm. Men nu är det 5. Där. Ja, och ser man till sist när vi var i slutspel så blir det bara 4 matcher. Mm, kanske man inte ska ta som ett facit dock. Nej, men det kan bli så. Mm. Henke, jag tror vi avrundar där och summerar när säsongen är slut. Mm. Tack så mycket för att du gästade. Mm, tack så mycket. Och lycka till i slutspelet.